Fan vad gott, Fredrik. Sommaren spelar i Super 2. Yes. Hur känns det då? Det känns väldigt, väldigt roligt faktiskt. En fin utmärkelse får man säga. I denna tuffa serie med många fantastiska fotbollsspelare. Så det är väldigt roligt. Ja, men det är det. Ja, det är fan bra jobbat. Alltså det är gott om bra spelare. Många som sticker ut i den serien. Definitivt. Så vem höll du själv som favorit? Vem trodde du skulle bli? Ja, sommarspelare. Man får väl tänka någon av Rosengård och Hässleholm-spelarna i och med att de ligger i toppen och bara fortsätter plocka poäng. Så kanske Jonathan Ekendahl i FC Rosengård. Ja, det ja. Eller deras forward Alexis Backa som också är högklass. Nej. Han har jag inte hört talas om eller sett. Ekendahl har ju... Den här var nog då provtränaren jag var tränare i Rosengård, så det är många alltså. Ja. Jag förstår att han har gjort det bra. Ja, definitivt. Men han har fler spelare. Så Hannes var inte på tapeten? Hannes var inte på tapeten, han har haft lite skador numera. Han börjar bli lika gammal som mig, så det är... Okay. Vi börjar bli till åren och då kommer skadorna också, tyvärr. Ja. Vem tar hem serien då? FC Rosengård. Det blir så. Yes, ja. Jag tror tyngden av nu när hösten kommer. Ja, de har en grym trupp. De har gjort det bra hittills. Ja, det ser stabil ut. Ja. Det är på tiden också att de går upp. Ja. Känns som de har hållit på i flera år. Blivit tvåa, trea. Ja, så precis. Nej. De har missat till slutet. Ja, verkligen. Jaha, och Simrishamn, var hamnar ni? Det går sjua idag. Ja, precis. Ligger sjua. 11 poäng ner till kval och lite färre poäng upp till topp 5. Så vi siktar på att ligga runt plats 4-7 någonstans. Ja, ja. Ni är det ändå, ni är possession och tyckte jag tackar. Ni backar inte hem kontorna. Nej, precis. Det blir ju lätt att som nykomling i en så pass tuff serie att man bara lägger sig på försvar, kontrar, tar fasta situationer och lyfter in. Men vi försöker spela vårt spel och är väl kanske lite väl naiva ibland. Ja. Men vi tror att det är vägen till framgång i alla fall. Ja. Har ni världens största plan där i Simrishamn? Ja, de säger det. Löparbanorna gör ni mycket också. Ja. Sen har vi en ny planskötare nu som också spelar i laget, så han ser till att fixa den så att det gynnar oss. Den kommer nog inte hört tidigare. Liksom. Nej. Planskötaren det är bara, spelar också. Det är bara i Simrishamn det händer. Okej, okay. Ja, det är bra. Vem gör flest mål i Simrishamn? Är det du? Nej, tyvärr inte. Jag överlåter det till stjärnorna istället. Ja. Så det blir, just nu ligger Pontus Viktorsson där. Så får vi se om Ludvig Lloyd kan... utmana honom om den titeln. Ja. Och du är inom mitt fält då? Gammal vänsterback är det. Det kommer jag ihåg när jag var tränare i Rosengård i tvåan 2014-2015. Så. Då var du vänsterback. Ja, precis. Offensiv. Jajamensan. Ute i Kvarnby. På fina Bäckagård. Yes. Som man inte saknar jättemycket med den horribla konstgräsplanen. Ja. Det är inte omlagen. Nej, precis. Ja. Ja, men då ska du ha tom till inom mitt fält där. Ja, precis. Ja. Precis. Det fick bli det nu när man blir äldre. Så fick man ha de mer unga, frediga spelarna på kanterna. Ja. Så fick jag gå in centralt istället. Okay. Och det har funkat bra, får jag säga. Mm. Yes. Så, spelar du med där då på mitten? Lite olika. Ofta så är det ju Ludvig Lloyd eller Jonathan Karlsén. Jonathan Karlsén som är lite pappa i laget. Ja. Den enda över 30 år. IFK Simrishamn. Det var Jonathan, Johansson. Ja. Var spelar han? Johannes Johansson. Johannes Johansson. Jajamensan. Han är högerback precis som alltid. Han är det. Jajamensan. Ja. Så, han kan bara det. Ja, det är den han kan. Han gör det jävligt bra. Ja, definitivt. Han gjorde bra i TF efter. Ja. Enda spelaren med superettarutin i vår trupp. Det är det. Okay. Än så länge. Än så länge, ja. Man vet aldrig. Det finns väl... Det finns några potentiella spelare som kan ta steget, tycker jag. Det är det. Ja. Själv har du aldrig fått förfrågan från en klubb högre upp? Eller? Nej, inte direkt. Var lite när jag spelade i Kvarnby från någon division 1-klubb. Men det kändes inte rätt där och då, utan jag ville hellre få speltid och utvecklas lite till. Ja. Och sen när jag väl hamnade ute i Österlen så har jag hållit mig där ute i sydöstra Skåne. Jaha, du annars. Vi har samma bakgrund i stort sett. Du är Riseberg-kille och jag är från Riseberg-Kungsjälla. Precis. Spelat i Husie. Jajamensan. Jaja. Vad hände sen? Du lämnade Husie för Kvarnby. Ganska tidigt. Det var nog redan i första eller andra klass. Som de andra klasskamraterna spelade i Kvarnby, och så blev det automatiskt att man ville spela med dem.
Sen var det Kvarnby från 7-8 års ålder upp till jag var 18 i princip. Så det var länge. Bara en sväng i Åkarp där jag lärde känna Mladen då. Ja, du var där också. Ja, ett år. Ja. Ett år. Så, men sen var det tillbaka till Kvarnby igen. Det var det som kändes bäst, ja, tycker jag. Mm. Så, ja. Ja. Ja, ni hade en grym trupp där ju. Mm. Han, Gustav Faxius, Hannes Sederholm, Melvin Fritzell. Precis. Kan inte namnet på alla. Ni hade ett par goa målvakter också för mig. Ja, precis. Mattias Almqvist bland annat där. Ja, precis. Så vi... Ett sexor allihopa då? Ja, exakt. Exakt. Ja, verkligen. Jag tror vi flyttade upp 14 stycken spelare i samma kull till seniorlaget. Så det var lite en gyllene generation som Kvarnby hade där. Ja. Som tyvärr försvann väldigt snabbt och hastigt för mig. Och att vi inte... Jag tycker att Kvarnby borde kunna ta ett steg upp i division 1 med den truppen egentligen. Det var förutsättningar. Sen hade ni, de var väl inte 96 år, men André Andersson och Mohamed Ramadan va? Ja, precis, precis. Och det var de man hade som idoler när man växte upp ju. Och såg att hur fint det kan vara att vara, att vara senior och spela Kvarnby. Och det gjorde att vi alla strävade efter det. Ja, såklart. Ja, man var fan imponerad. Ja, till och med så att tyckte man såg det på en del träningar. Står med hunden uppe på vallen. Ni koll på. Så var det ju om jag burrar ut. Ja, precis. Jag kan tajma min kvällshund. Ja, precis. Exakt. Var det när du tränade i Rosengård också? Ja, det var ni också. Scouta. Ja, fick man ha koll på. Ja, precis. Tränade ni lite senare än bara Rosengård. Så jag hann köra ett pass med Rosengård hem och käka och sen gå ut med hunden. Scouta Kvarnby. Ja, precis. Scouta Kvarnby. Vem hade du som tränare? Var det, på, var det Rickard Nordström? Ja, från början var det Rickard Nordström och sen så lämnade han ett par matcher innan seriens slut där första året och sedan så tog då Michele Liuzzi över. Michele. Ja, han har väl en sväng i Trelleborg också. Kan han ha varit på ungdomssidan? Ja, precis. Han har varit i Trelleborg också. Italienaren. Absolut, han är skön. Ja, verkligen. Men okej, var det bara de två du har haft då? Nej, sen efter det så kom ju Nisse. Nisse Bager. Nisse Bager. Ja, visst. Nu är vi rivaler numera så jag kan inte snacka för gott om honom. Nej, nej. Tyvärr. Han ignorerar till och med mitt meddelande att när jag gratulerar han till nya jobbet. Okej. Ja. Så, han får inte av sig, han tackar inte. Han tackar inte, nej. Han sa efteråt att han fick så många grattis så att han hade inte tid att svara på det. Oj, han är busy. Ja, då vet man att man har gjort något bra. Okej, har ni kvar att möta eller? Nej, vi har spelat båda derbyna i serien. Vunnit 4-1 i båda. Oj, oj. Så det är... Jo då. Ja. Ja. Men du själv då? Har du inga tränuppdrag på G? Nej, ingenting. Vellingen var sist 2021 så att sen sitter jag med i styrelsen i Trelleborgs FF så att det är det som gäller nu. Så att just nu i vintras skulle jag sakna lite. Det är väl det känns helt avgjort egentligen att man saknar försäsongen. Ja, precis. Men ofta är det ju där man bygger någonting. Ja. Så det är det som är roligare sen man kan göra mycket annat och man har bra i mars. Nej, precis. Efter jobb så kan man även vara tränare. Men, nej, just nu får jag hålla mig borta från planen. Mm. Men känner du att tränaryrket inte bara något? Eller känner du fortfarande att det kan vara? Jag känner att man kanske tidigare skulle lagt mer krut på det. Mm. Och gått lite mer all in i så fall. Ja, precis. Så att sen blir det liksom lite mellanmjölk istället. Då kan det vara faktiskt. Så att, men visst, man ska aldrig säga aldrig. För det är jävligt roligt när man väl är på planen. Och, visst, det tar mycket tid att vara tränare, men det är inget du tänker på när du väl är inne i det. Nej. Det är det inte. Nej, precis. Så att snarare att du kan efter en hård dag på jobb, man liksom är kanske rätt sliten egentligen, men sitter man i bilen dit och funderar lite på träningen eller kommande match och sen när man bedriver träningen, fan man får ju ny energi. Mm. Så man är hur pigg som helst på kvällen när man kommer hem. Ja, precis. Så, så att, jag ska alldeles aldrig, men just nu känns lite avlägset. Nej. Vad gillar du mer, spela eller träna? Nej, det var svårt att slå åt mig och spela. Ja. Det var det. Alltså det, det går inte att jämföra riktigt, men samtidigt att vara på träningsplanen när man känner att alla ger hjärnet. Ja. Och liksom någonstans där det man tränar på, att det bara inte klaffa med en gång, det bara inte klaffa till 100% men det går i rätt riktning. Ja. Då är det rätt så god känsla. Mm. Jaha, vad är det för något vrålåk vi sitter i här nu då? Ja du, här sitter vi i en EQA SUV och så är det en AMG 43. Så det är väl
egentligen den värsta modellen på EQE-subben. Ja. Är jag inte 100, men säger att jag kanske 480 hästar. Någonstans där i närheten. Det är bara touchdisplayen här är ju större än min TV där hemma nästan. Ja, men det finns faktiskt skärm kan beställa till så att den går bort där till ditt dörrhandtag och till denna sidan också. Så då hade du haft din egen skärm där borta, så hade jag haft den. Surfa eller kolla på en film där. Och sen här då, om man nu har det, så har jag även sensorer här inne, så att om jag hade fastnat med blicken där borta, då hade skärmen släckts ner bara. Okej. Så att rätt mycket high tech. Men detta är väl mer då kanske standardmodellen. Stor skärm och touch. Grymt mycket finesser i sån här. Så att när det är en trevlig bil och allting går emot det elektriska. Ja, precis. Här, visst, nu är den AMG-modell och då kanske vi är, ska vi se var det står, har vi 97% batteriet och har vi 419 km som max. Så att 43-44 mil kan det gå. Beror på hur man kör. Trycker man till, kanske man gör med en sån här bil med så mycket hästar. Då går den kanske 30 mil. Ja, precis. Men det här, vi behöver ha suvar. Det är något du rekommenderar alltså? Denna här, absolut. Och sen om du i ditt jobb, jag har inte frågat vad du gör. Just det, nej. Om du har tjänstebilar så finns det ju med lite mer normala motorer. Då är det, vi har sålt rätt mycket av en EQE 350 istället. Ja, precis. Den går väl 10 mil till, den går nu 54 mil. Så att därför har vi gjort rätt mycket på tjänstebilsmarknaden. Snyggt. Nej, jag är idrottslärare så jag får nog ha en cykel istället. Är det i Simrishamn? I Simrishamn, ja precis. Så det är både jobb och fotboll där ute. Så man har lämnat storstan. Hittat ut i... Det finns det bra med. Ja, från och till. Hur är det där? Någon akademi där ute då? Ja, Korsavadskolan har en fotbollsakademi. MFFs. Från 7 till 9. Men där är det inte, du har ingen tränarutbildning? Nej, det har jag inte. Har inte tagit det steget? Nej. Tanken är att göra det så småningom. Isset, vår tränare då, säger att han hugger av sin ena arm om jag inte blir tränare framöver. Jag vet inte, jag känner lite press på att jag måste nu. Samtidigt är det morot att skippa det, bara för att se vad han gör. Jag hoppas han inte brukar allvar. Nej, precis. Ja, men vad fan då, är du lite sugen på att bli tränare? Absolut. Jag ser mer fram emot att träna än att så satsa uppåt. Vem är den mest meriterade spelaren i Super 2 nu? Super 2, ja, vem kan det vara? Erik Persson. Nej, är det det? Jag vet inte. Ja, där är Mustafa. Där har vi såklart. Där är ju i Karlskrona Andreas Blomqvist som också är väldigt duktig. Många säsonger i Norrköping. I Danmark, Ålborg. Precis, en säsong i Ålborg också. Det har jag inte koll på. Han är i Karlskrona, ja. Sen har du även Gentri Zitaco i Berga. Som också vunnit SM-guld med Norrköping ju. Mirza Halvacic innan han lämnade för Olympic nu. Där hade ju Kristianstad en extremt stor talang där. Att använda sig av, men Mladen vill ju spela han som mittback ju. Det kan jag också fundera över. Säkert en bra motivering till det. Jo, han har sina genier. Ja, men då är det ju en del. Jag bara tänkte han var ju nere på Kreta. Ja, precis. Men också Mjällby, Landskrona. Exakt. Falkenberg har inte varit med. Tror inte det. Vi hade ju även Hofsö i IFK Malmö tidigare. Men han har ju slutat nu. Så vi får se om vi kan få ihop någon sån riktig profilvärmning till nästa år. Vi hoppas ju på Alex Blomqvist och Jesper Modig. Bägge två år. Det är Simmersands kille. Några år till. Ja, precis. Jesper Modig är inte riktigt riktigt taggad på det. Men man vet aldrig vad som händer i det privata. Men bara Blomqvist, hur gammal är han? Bra fråga. Jag vill inte säga fel. Jag ser det som att han är långt kontrakten om Sundsvall, men att han kommer fortsätta på den nivån. Ja, precis. Vi kan väl hoppas att han känner att det är dags att komma hem. Ja, ja. Det hade varit en extremt bra förstärkning såklart. Ja, ja.
kanske till vårt lag. Ja, ja. Definitivt. Ja, där är inte så mycket att välja på ute på Österlen med spelare tyvärr. Så vi får se ifall vi kan hitta någon ung ambitiös spelare som vill ta steget. Ja. Det är främst det, att man måste våga misslyckas. Ja. Det är för många numera som inte vågar riktigt, känns det som. Ja, men så kan det vara. Absolut. Man vill ha trygghet. Har ni den miljön? Ja, precis. Och klubben kan inte gå ut heller och säga att vi ska vinna serien och det. Man sätter inte höga kraven från början. Nej, så är det ju. Så är det. På sikt så borde vi ju kunna ha ett lag i alla fall som är uppe och nosar på division 1 ute i området. Men det är klart, har vi eller två lag i samma serie så tar vi ut varandra. Lite som Hässleholmslagen ju. Ja, det är det. Men är det många, vad ska man säga, Österlen-produkter i Österlens FF då? Eller åker de från där är ju nästan fler i Simrishamn just nu som har tillhört Österlen än vad det är Österlen-produkter i deras egna lag. Mm. Men det är klart, där är ju kusinerna Blixt, Jakob Oskar, du har Martin Jönsson bland annat, smedstorkillen, som ändå bär upp det där ute. Sen har de kryddat med lite yngre spelare som är spännande också, såklart, från närområdet. Okay. Yes. Säg vad som händer då. Ja, det blir en intressant avslutning. Alltså om ni nu vinner och säkrar kontraktet om ett par omgångar. Mm. Vem är festansvarig? Vem drar igång den har jag faktiskt tagit på mig. Ja. Jag brukar ändå vara lugn ofta, som jag har sagt, att säkrar vi kontraktet i tvåan. Ja. Och så på det sättet vi har gjort det då, så drar jag igång det där hemma. Bjuder hem laget med våra ledare och lagledare som får ta vad det är gemensamt. Det. Och press såklart. Jan Olsson får första paket. Och det är ingenting i det? Ystad-Allanda. Allanda. Jajamensan. Som livesänder alla våra hemmamatcher. Det är så. Jajamensan. Jaha, Skandesport får du också vara med på ett hörn? Ja, såklart. Jag har hört att det är ingen fest utan Ekmark. Nej, så han får visa vad han går för i så fall. Janne kanske öppnar och så är det Ekmark som stänger festen. Ja, precis. Då behöver ingen annan komma nästan. Det är bara de två håller det. Ja, precis. Jaha, där ser man. Ja, nej, vi var ju tippade sist i Skånesport faktiskt. Inför säsongen. Så det är klart att redaktionen på Skånesport får självklart närvara på den. Vem skulle vinna lite då? Festen i så fall. Hässleholms IF var det ju. I alla fall i närheten. Ja, såklart. De har varit där uppe ett tag nu och de är också en jätteduktig tränare i Borim. Som verkligen, verkligen får dem att vara ett spelande lag. Ja. Och de har väl släppt lite bokar va? Eller? Ja, det känns också som det är ett ungt lag. Ja. Jag vet inte om Adi Terzic är den äldsta där, han är nog något år yngre än mig. Okay. Så det får man ändå, ändå göra en kred till, att de kör på de medel. Du, har han gjort ett mål mot er, EK och Hässleholmar, Olle, som var våra spelare? Ni hade koll på han i matchen? Ja, jag för mig att han gjorde mål på bortaplan. Mm. Hemma hade vi lärt oss vår läxa att stänga ner honom. Han är ju extremt duktig när han väl får tid på sig och kan driva boll, såklart. Okay. Så hemma nu senast i höstas så fick han inte många bolltouch. Och då kunde vi stänga ner honom så att han inte gjorde mål. Okay. Har det gått för honom? Har han fortsatt ösa in mål eller? Nej, inte riktigt. Han har ett par straffmissar på sig nu har jag sett. Så jag vet inte om han om han börjar bli nöjd. Men nej, det är en fantastiskt duktig spelare. Jag förstår det. Det blev visst ingenting med Öster nu i sommar. Nej. Man har fått möjlighet att visa upp sig i varje fall. Ja, precis. Precis. Och det är en bra sätt att kunna visa upp sig. Det är många matcher sent så det är lätt att se, lätt tillgängligt. Ja. Så det är en bra serie för unga spelare att kunna. Men är det någon av de yngre som du har mött som du känner att fan, den där kommer nog ta ett kliv? Jag har inte så bra koll på åldern på de flesta unga utifrån. Men vi har en
04 som nu har kommit till oss från Ystad IF, Malte Mattisson i namne. Bara efternamnet gör att han kommer lyckas i. Som har varit... Jag ser ut på bollen. Ja, verkligen. Han har varit extremt bra får man säga. Vilken position är det? Vänsterback. Så jag har ju försökt ta honom lite under mina vingar. Du är mentor till honom. Ja, precis. Ja. Han säger redan nu att han är bättre än jag någonsin varit som vänsterback. Så jag vet inte om jag ska hylla honom egentligen. 04, 19 bast. 19 bast, ja precis. Som har alla möjligheter att kunna gå riktigt långt. Ja, ja. Definitivt. Vad är hans styrka då? Löpkapaciteten, jättefina inlägg och att han verkligen, ja, men han kämpar för laget. Det är en riktig lagspelare, trots sin unga ålder och sin talang. Ja, så är det en lagspelare. Ja. Och det är ju väldigt sällan man ser numera, tycker jag. Ja, nej, det var nästan lite unikt. Ja. Mm. Men det är ju gött att höra att det kanske svänger tillbaka igen. Ja, vi får hoppas det. I alla fall ute i Simrishamn är det så. Ja. Lite mer söderut så kanske den tjänsten inte finns. Mm. Ja, jag är med. Jaha, så är det. Har du åkt bra? Absolut. En extremt skön bil. Vad kör du själv? Verkligen. En Peugeot. Peugeot, ja. Jajamensan, Peugeot 2008. Ja. Dags att byta in den. Också bra. Ja, nu blir jag lite sugen. Kanske inte så här ska jag behöva, men... Får kika på en A-klass till dig. Ja, ja. Det får vi göra. Ja, definitivt. Det har varit en perfekt bil. En, en hybrid, så kör du 5-6 mil på den. Ja, ja. Ja, kan jag. Vad en matchdag, om det nu är lördag. Vad händer innan då? Vad har hänt på fredag efter jobb fram till match? Fredag efter jobb är man ganska trött efter en vecka som idrottslärare, får jag säga. Då är det mycket i huvudet, mycket, man hör nästan fortfarande ungdomarna. Fast man sitter hemma. Så det är hem, ta det lugnt, ta en runda med hunden och sen fylla på med god mat, antingen någon hemmagjord hamburgare kanske eller någon god pasta eller något liknande. Så att man fyller på med kolhydrater och såklart även vätska. Vatten då på fredagen. Ja, ja. Definitivt. Det är vatten, ja. Vatten på fredagen. Jag har inte tydlig med det. Ja. Och hur mycket slinker ner då? Vatten? Ja. Ja, det kan väl bli en... Det räcker inte med den här lilla... Nej. Det kan bli en... Orkar inte med en två kvart. Liter. Ja, menar du? Ja, såklart. Ja, tanka vatten är det viktigaste. Ja, det är det. Speciellt nu i denna tropiska värmen. Det blev helt plötsligt i september. Ja, precis. Men det är inte pizza och... Nej, inte på fredagen. Nej. Det är... Där får man hålla sig. Ja, det är gett. Hundpromenad är aldrig fel, ja. Nej, såklart. Vad har du för hund? En kavapu. Kavapu? Ja. Mindre variant, dvärgpudel och kavaljär. Ja. Så en jättekär familjehund. Vad heter den då? Pelle. Pelle. Yes. Så ungarna i skolan kan han få Pelle. Ja. Har lite fotbollskoppling då. Precis. Ja. Grymt och lycka till resten av säsongen. Kör tack. Kul att träffa dig och snacka samma. Och borra lite. Ja, detsamma. Ligger du kvar? Är du kvar där bak? Ja, jösses. Trycker på det här då? Ja.